It's okay. Eller sete menar man. Ska det se ut som att det laggar? Åh, det laggar inte! Jävla nice! Woo! Jag ska bara byta mina mjukisar, baby! Kör vi all? Hello guys, I go B. Vad om vi möter Sigur? Är det eller? Nej, ingenting. Bara hoppa. Här får du den, en minst. Oj, det är så fint tror jag. Chilla upp. Don't rotate. Stay on it, guys. Ja, men alla har rotat från någon nu. Ah, bomba är top mid. Säg. Say guys. Oh my god, vad tjocka. Vad är motståndare effekt bra? Bebe ska bara gå på tå. Woo! I look like shit today, but it's okay. Samma, go away! Jävlar, Hasse! Vad är det? Åh, jag kommer då. Bra jul. Fin usp. Åh, jävlar. Kolla jul. Åh, topp.
en extra. Han är på by. One shot. Yeah, no, shut up! Shut up! What the fuck? Me too. Vadå med båt? Det styr man med båt. Måste köpa någon bara. Snälla att man inte får in honom. Inga med timeouts. Nej, men jag har i alla fall på en runda. Bra. Fy vad bullshit! Fucking jävligt flashar. To be. Good job. Eller skulle du kunna droppa? Hoppas att han är där så kul då. Good job. Thanks. Alla är där så går 100 ping. Wonder why. Vad har du gjort då nu när jag varit borta? Vi kör tillsammans. Båttryck. Info. En till. Bomb down BFs. Kan inte ta mig, han är i close range på en auto. Level 0, hans jävla steam på i Afghanistan, jävla helvete. Cheater. Helt fucking green. Alltså vad
gör grön. Green is fucking mid. Vad gör han? Bomb, bomb. Beapa. Bra. Nu är det pickat. Hold day, hold day, please. Nej. I didn't know, Rush. It's smoky, smoky. Go B, go B. Good job. Yes. Bra jobbat, Tito. Echo var det för min del. Ja, min också. Jag dog bara direkt på middag för grön. Kan du då på en pistol? Digga. Mm. Ska du ta den här droppen vi köpte? Vi köpte här. Switchar. Droppa ut den. Vad? AWP:n och M4:an. Vill han ha en M4? Ta den då! Du, hur fan trodde att jag skulle kunna ta den aldrig? Nej, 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 skit i det bara. Mm. Hur fan trodde att du ska droppa en fucking AWP? Så hinner jag inte. För jag trodde du skulle ta den. Du upphoppar ju mitt fucking också. Fattning ej. It will be. Very nice, we have a peer. My sandwich, sandwich. You got a dev kit. Good job, idiot. Just a fuse, man. Fucking. Cry, cry. Fuck off, man, fuck off. Fan, vi är så jävla dåliga teammates hela tiden. Ska vi kicka den? Skriv nu för helvete, jag hör inga steg. Nu dör jag, åh.
Fast du skämtar. Vilken jävla chok. Han har så jävla tur. Alltså, oh my god. Vad gör vi, Joel? Jag vet inte. Lägger en stor. Jag har spåsade någon gång. Ja, nej. Ja, just det. Du skriver så mycket. Go, go, go! Jag skrev en gång när du var i, där. Och så skrev du hela tiden nu också. Jag stod in i helvete. Så du håller bara på att skriva med dem du retar upp dem. De spelar sämre. Vi spelar så jävla mycket sämre. Clear all. Slope. En till mid. Han inte pikat den. Han vågar. Jo, där. Pika bög barnet. Locka mig för helvete inte! Gav jag till med AVP:n. Jag vill vara schysst mot bögfanet. Ja, om vi losar när hon... Ja, pika snabbt om blån! Alltså, helvete! Oh my god! Vad triggar upp dem hela tiden? Nu kommer du skriva sorry! Så. Let's go! Vänster sida. Vänster sida. Han har sett. Jävla snygga kills jag fick. AWP. Varsågod. Vad där mot backstabs? Vadå? Jag tog ju fan en. Så att du kunde alla andra titta på mig.
Har vi mid? Ja. Han kommer be nu för fan. Oh, mid please. Jag har B, stanna på honom. Ja, han. Mid. Har Bed connector nu, han har inte mid. Är då. Kan du död en CV? Åh jävlar, en 54, kan du komma och se det? Har du inte din kniv då? Skriv inte! Throwing smoke. Throwing flashbang. Hold palace green, hold palace. Han har palace. Palace down. Om jag skrev inte att jag skulle muta honom. Jag slipper höra hans bias skit. Ska du droppa honom? Ha? Jag vill liksom... Nej, ha! Ah, Orao fick av ett pen. Orao skrev upp med Epim. Åh, han gjorde fan det. Det var okej, schysst. Jag gav en AWP innan. Bara sluta och skriv nu. I den här rundan kan inte koncentrera mig. Jag håller på mitt tangentbord hela jävla tiden. Jag blev. Du måste slita och börja eller slita skriva. Varje gång jag är i så här situationen så håller du på att skriva. Jag kan inte koncentrera mig ett skit. Alltså det är fan bättre om att lämna Discord. Så jävla störigt. Varje runda. Fan kan de ens leda? Jag fattar fan ingenting. Go B somewhere, one palace. Varför, vad fan gör han? Think say. Men oh my god, varför? Alltså, jag hatar P90. Alltså, Bra scout, bra scout. Ingen får fan... Jag har ingen kill. Nej, det är inte jag heller, men skit. Det är bara gå mid. Tar du connectors, tar jag window. Come on, chop. Se till om du backar. Jag flashar över. Nej, nu är man inte. En taggad. Dead. Kom. Jag backar till BA. Ja, de har fan en... Åh, jävlar. Taggar slopen. Myte B. Bomb BA. Never mind.
Jag har en pärlös. Jag ska bara få en. Är det tydligt? Fan. Akta. Men det är ändå bra sätt det jag säger. Ja, det är det inte. Jo. Nej. Fortfarande bra. Det är short. Jävlar. Fan inte sett den enda. Ja. Ja. Smok eller hok. Thank you next, next, thank you next, next. Fan också att de inte köpte kev där. Fan också precis. Fan också att han köpte kev där istället för smok så där. Jag har haft full kev AK. Smokar av Connor. One on the ground, green. I'm not saying you're short. Oh my god. Dead off sight. En djungel. Djungel sista. Tjena, jävla. Ser du med droppa? Ja. Nej, purple, give it to yellow. Purple? Can I get my galley? Du får se Roger Lindman. Idiot! Får fan damm. Vad grön då med nu droppen. Okej, tack. Men va? Window short, window short. Men broder, oh my fucking god, vad de suger. Fläcko. Vi gick om enkel. Nej, men på typ CT, typ den. Alltså, vad fan han dör med?
penera man av. Och började ruscha. Dinkar. Fan. Så han är jävligt bra. Vad vill du lova? Folk är sen där. Nå. Yes, it said there. Go kitchen there. Alltså varför pekar så mycket? Jag får damp. Han vet vad han har plantat och ändå så pekar han. Han är inte deckig. Jo. Släpp den. Han har cheats. Han vet hur mycket tid han har kvar. Nej, jag skojar. Jag skojar inte om det är så jävla tråkigt. Men fucking tröttnar som i helvete. Tröttnar som i helvete. Jo. Vi spelar Fortnite efter detta. Ska wallbanga? Nej, wallbanga inte. Vad prefab. Alltså fattar inte varför han står med AWP så close. Funderar om att ta en plus writare. Only Deagle. Kör vem som får mest kills i år. I huvudet, ja. Oho! Vilka B-hopp jag hittar. Men varför blockar grönbögen? Du, jag har också en highlight som jag gjorde innan. Den 16-4 kompen. Ja, nu skiter jag, vi har fans. Den här rullan har vi nu när jag får en till här. Men. Fan, man skulle lägga alla då. En shit. Nej. Vad gör han? Grön, wake wakey. Green.
Vi tog den här rundan, John. Ja, det var AWP. Vi har chans. Vad fick du inte, John? Fick inga pistoler. Jag måste gunga pistolen. Så jag tror inte han hade AWP. Jag tror han hade scout. Han har ju bomb, vad fan. Jag ska hamna bara med sämst. Ja, när man kör komp, alltså man får damm. Och sen nya, alltså jag tryar den inte, så jag bara springer ut och bara gick. Shit. One way smoke, I'm like, nej, nah, fej. Vinner den här rundan. Nej, jag vet inte. Jag fan står och håller mig, ja, du vet. Ser bra ut för min rank. Om den liksom typ ja, stannar. Det bara som inte fattar varför man köper Prime och fuskar. En i huvudet. Ja, bra jobb. Vad är det? Han var inte där jag tror att han var. Vi har faktiskt tajen här. Jag vill inte ha den här. Ejo, ejo, det finns ingen. Du vet vad som kommer hända, vi kommer få typ såhär 15. Ja, 15-13. Typ bara, Eller så är det sista rullan som jag följer på en håll. Highlightar det. Kram, det är du. Okay, so what up, dude? Oh. It's with a teammate. Nilla, ingen D rank. Mm.
Kom igen nu, nu kör vi. Bortskottet med oran. Så men. Vad Tie loose. Det var inte så